Vi blir båda skandaliserade. Maria skaffar sig ett inackorderingsrum tillsammans med sin väninna. Men hon besöker mig på eftermiddagarna. Jag vill ha ljus. Pröva mig inte. Men det är alldeles kallt. Men det är mycket vackrare så här. Mm. När jag var pojke så gick in i garderoben och bytte om någon av mina bröder var närvarande. Det är länge sedan. Nu ska vi ha ljus. Mm. Jag vann.